Här ska du få se en annan trygg sak. De här t-shirtarna. Nej, där har vi min lilla samling. Why I can't wear shorts? Nej, men jag hade en samlade på snusk t-shirts. Huh? Och hade på varje gympalektion hade jag en ny snusk t-shirt. Varför? Vi måste kolla på de andra också. Jag vet inte riktigt. Det började nog med att... Du har inte den med mössen, va? Med mössen? Den jag fick av mormor. Där är den. Det här är en julklapp från mormor. Men fy fan! Ja, men precis. En är död! Och följt när jag öppnar den här. Följt av kommentaren. Visst är de gulliga. Han försöker ju hjälpa henne ut. Mormor? Ja, men, ja, absolut. Men hon visste ju inte. Hon såg inte. Nej, hon tyckte den var jättesöt. Ja. Men vad var det för ventil det här? Vad ville du få ut med det här? Jag har ingen aning. Men jag tror, men någonstans så var det väl att försöka vara cool i gänget och i klassen. Liksom. Mm. Var du inte det egentligen? Nej, det var jag inte. Jag var ju den som försökte passa in.